Så kom här och sätt dig och håll mig i handen. Maria, vi måste någon gång prata ut. Jag ser att du gråter, besviken och bitter. Men tro mig, vår styrka är långt ifrån slut. Men allting blir inte jämnt som vi tänkt oss. Och drömmarna går så ofta i kras. Ska vi tro på en bättre framtid för människan, så måste vår tro vara hård som glas. Maria, min flicka, vi behöver din kunskap. Din erfarenheten om bilden är grå. Du bär på en bit av vårt verklighetspussel. Din del av en helhet vi måste förstå. Vår framtid beror på hur vi kan hantera besvikelsen över vad hittills har hänt. Jag förstår att du just nu är nere och ledsen. Förbittring och tvivel har jag också känt. Men tänk på Maria, att framgång och seger fås inte gratis och kampen blir svår. Vi är liksom droppen som nu råkar stenen, och den hårdaste vinter ska följas av vår. Så trots allt är våra utsikter ljusa, så länge vi inte förlorar vårt hopp. Om tillräckligt många går emot strömmen, så tvingar vi floden att ändra sitt lopp. Ty enade står vi, men söndrade falla. Ett ordspråk som faktiskt är ovanligt sant. Det kanske är du som är droppen som saknas för att vätskan ska rinna över bägarens kant. För vi står ju underst i maktpyramiden, böjda av tyngden, vi ser knappt dit upp. Men om alla här nere rätar på ryggen, vi faller rätt högt ifrån maktens topp. Så kommer Maria och håll mig i handen. Gemenskap ger styrka att krossa var mur. Och minns alla dem som före oss kämpat. Maria, nu är det vår egen tur.